Hoppas jag inte ramlar nu då. Nej då. Vi får hålla i det. Oj, så är det liksom. Här har vi hockeyspelarna i klassen då. Ja. Här har vi dem, ja. Vad sa du? Där står de och hänger. Jag vet inte om jag är förlurad om någonting. Jag har kort, tror jag. Jag har kort. Skrämmer du? Åh, jag får inte göra. Här står de och viskar. Nu är det inte lite kaxiga. Hallå!